Vad krävs för att bli börsens yngsta vd och hur investerar egentligen Sveriges unga? Det och mycket mer ska vi prata om i ett fullspäckat börslunch. Varmt välkomna! Det står den 8 juli i kalendern och under dagen har det bara blivit rödare och rödare på Stockholmsbörsen som nu handlas ner med över 2% efter att Trump har meddelat att vapenvilan med Iran är över. Med mig här i studion har jag Viktor Rönn, vd för investmentbolaget Carlvik som är noterade på First North och Felicia Schön, sparekonom på Avanza. Eller sparinfluencer som du också blir kallad ibland, eller hur? Ja, det stämmer. Men det är ändå, sparinfluencer är jag vill gärna influera fler att spara mer och bättre framförallt. Och Felicia, vad säger du om sommarbörsen som vi befinner oss i just nu? Vi ser återigen då stigande oljepris som nu bränt oljan över $78 per fat här igen. Ja, men jag tycker ändå att det är ju försiktigt jämfört med var vi kom ifrån. Så att jag är inte orolig än. Jag tror ju fortfarande på att de kommer komma fram till någon lösning. Och om man också tittar någonstans i backspegeln vad vi har varit med om på börsen de senaste veckorna, till och med månaderna. Det har ju varit ändå väldigt positivt trots allt som har hänt. Och därför tycker jag att det är naturligt när det också kommer korrigeringar. Men det är klart att vi hoppas att det inte blir värre. Och Viktor, premiär i Börslunch. Ja. Du är då börsens yngsta vd och för de som inte känner till dig eller Carlviks, vad är det för typ av bolag och hur gammal är du egentligen? Hur gammal är jag egentligen? Det är bra precis. Så jag är 31 nu blir det i alla fall en månad till, för år 3 augusti där blir jag 32 då. Får vi se om man är yngst. Men med kort och gott om mig i alla fall, Viktor Rönn, vd för Carlviks, var också med och startade bolaget tillsammans med en kille som heter Carl, där av namnet då, Carlviks, Kalle Viktor. Och vi är ett investmentbolag som investerar i lönsamma bolag inom kompetensförsörjning. Och har väl varit en resa som vi hållit på med här nu i lite drygt 10 år och varit på börsen sedan 2022. Så det har varit en rolig resa. Hur har du själv hanterat börsen privat? Du investerar inte så mycket längre. Nej, men det var ju typ så här lite, vi snackade om det här lite kort i studion, att det var ju en väldigt hås där under covid, och jag var väl lite sen ut på pucken, så jag kom in och investerade mycket på börsen 2021-2022 och då var min portfölj, lik många andras, såklart blodröd och kände väl till slut att jag ville fokusera enbart på det jag kan påverka egentligen och det jag gör. Så jag valde aktivt att investera i det jag kan påverka. Så jag har faktiskt ingenting investerat förutom Carlviks. Kör i sånt fall någon räntepapper eller mer tråkigt inom situationstecken så här. Men lägger all fokus egentligen på det jag kan påverka i Carlviks. Gör man några börsmisstag som sparekonom, Felicia? Det gör man absolut. Jag skulle säga att den största svagheten som sparekonom är ju att man sitter och bevakar börsen hela tiden, vilket gör att man tenderar att agera kanske på känslor eller kortsiktiga beslut, även om man är ju väldigt väl medveten om att man inte ska göra det, så är man ju bara människa. Exakt så var jag. Så att ibland önskar man ju att man inte var så insatt, för jag tror ändå att många gynnas av att vara lite mer passiv i sina investeringar. Och jag var ju precis som Viktor här också inne på börsen, investerade mycket 2021 eller i slutet av 2020, missade egentligen hela covid-uppgången, gick in då. Sen hade jag ju tur, för jag köpte min bostad i slutet av 2021 och då sålde jag allt jag hade på börsen. Och sen kom ju då den riktiga dippen 2022. Så där hade jag ändå väldigt mycket tur, skulle jag säga. Inte jag. Och de flesta satt ju kvar. Men sen det som man ändå någonstans har med sig där är att vi hade den här rejäla dippen, men vi har ju ändå kommit tillbaka. Och det är ju det som är så kul med börsen, att den alltid kommer tillbaka. Och jag tycker också det känns tryggt att kunna säga det och lugna i det, att så här, alla kriser vi har varit med om har vi ju studsat tillbaka ifrån. Jag tänker, ni är båda unga och framgångsrika. Viktor, du började ju jobba med det här direkt efter gymnasiet och struntade i att plugga, eller hur? Ja, hur men jag hade inte så mycket val. Jag spelade hockey väldigt mycket när jag var liten, så satsade väldigt mycket på en hockeykarriär. Och
gymnasiet och skolan varit lite tyvärr lidande. Så när jag gick ut gymnasiet så kanske jag inte hade de här klockorna betygen för att plugga vidare, så jag hade inte så jättemycket val. Det kommer bli börs-vd ändå. Ja, det kan man. Och jag tror att det var ganska bra för mig också. Jag var skoltrött. Jag tror inte det var den bästa vägen för mig att studera vidare. Och då hade man egentligen, eller liksom jag var inte hockeyproffs och inte bra i skolan, så jag hade ett val egentligen, och det blir säljare. Och då vart jag säljare på ett annat rekryteringsbolag då. Och det var så jag kom in i branschen, det var ren slump. Och där träffade jag också min partner idag, vad heter Karl. Och resten är historia, att vi startade bolaget något år efter det. Och har liksom aldrig tänkt på att man skulle gjort något annorlunda och sånt där. Det är egentligen av en ren slump, så vart det bara jättebra. Nu har inte jag någon statistik på hur unga väljer att plugga vidare just, men vi vet att det är ett rätt sparintresserade unga svenskar som vi ser. Vi har med oss lite statistik på det också, Felicia. Men sparar unga för mycket i Sverige? Gör de inget roligt? De sitter bara på börsen. Alltså de sparar ju mest, alltså om man tittar på månadssparande så är det faktiskt de som är runt 20-åriga män framför allt, som sparar mest i månaden av alla våra kunder, både i snitt och i median. Och jag ser det ändå som ganska naturligt, givet att det är en ålder där man kanske fortfarande bor hemma, man tar studenten, man kanske jobbar heltid eller väntar på att börja plugga eller spara till en resa. Så jag tror att det är mycket liksom resor, eventuell bil och bostad som man sparar till, och man sparar väldigt mycket. Så det ser jag ändå som naturligt. Sen är det klart att jag tycker att man ska ha en balans mellan att leva och att spara. Och jag tycker snarare att problemet är att det är en väldigt stor klyfta både mellan de som sparar mycket och de som sparar ingenting alls, men också såklart mellan tjejer och killar. Och den här skillnaden är som allra störst i början av 20-årsåldern, där ju killarna är väldigt mycket mer sparbenägna, investeringsbenägna, och tjejerna är väldigt mycket mer inne på liksom shopping och konsumtion fortfarande, och kommer igång med sparandet först senare i 30-årsåldern ungefär. Och de som månadssparar hos er har också högre avkastning. Visst stämmer det? Och varför? Det stämmer, och det är ju egentligen en siffra som vi har tagit fram och som vi brukar ta fram löpande. Nu har jag ingen färsk i huvudet för just den här tidsperioden, men sist vi kollade på det så var det att de som månadssparar har dubbelt så hög avkastning som de som inte gör det. Och det tyder ju någonstans på att den här regelbundenheten på börsen är väldigt viktig, och också att man behåller sitt sparande på börsen hela tiden och inte kliver in och ur i de här berg- och dalbansrörelserna som vi ändå har. Sen de som månadssparar tenderar också att välja fonder i högre utsträckning än aktier, vilket faktiskt också är positivt för avkastningen. De som äger någon typ av fond har generellt sett högre avkastning än andra. Hade det inte varit rimligt då att spara mer längre fram i livet när man har en högre lön? Någon tanke? Ja, men nej, alltså, med börsen så har man ju ändå den viktigaste faktorn är ju tiden. Så om man sparar mycket när man är yngre så kan man ju egentligen helt sluta spara sen. Är man äldre och sparar för framtiden så behöver man ju spara betydligt större belopp för att komma upp i samma summa. Men att hitta den här balansen, jag tror verkligen på det, att alltid sikta på minst 10% av ens inkomst efter skatt. Och mer i perioder där man har mindre fasta utgifter, till exempel när man bor hemma. Exakt, inte säga det. Ju äldre du blir, desto mer utgifter har du också. Ja. Såklart. Exakt. Och men vi ska prata mer om det här såklart. Ja. Ska prata lite om vad som händer i världen också då. Som jag sa där i inledningen av programmet så lyser Stockholmsbörsen helrött och det är bara telekom som står emot sist jag kollade. Men det är än värre på den spanska börsen då som handlas ner med över 3% efter att Donald Trump då idag har sagt att han har uppmanat landet till att avbryta all handel med Spanien. Och men på Stockholmsbörsen så industrivärden har också rapporterat, men det rör sig ingenting. Det är ett bolag som består av bara noterade aktier, men de ökade substansvärdet med 17% under det första halvåret och har utklassat jämförelseindex.
Sen dagens stora kursrusare är ju Bahnhof som rusat tvåsiffrigt då efter att Telenor meddelat att de vill köpa bolaget. Ett snålt bud enligt EFNs analytiker Ture Wester som skrivit en analys om detta som går att läsa på efn.se. Och Bahnhof är ju kända för att ha en frispråkig börs-vd i Jon Karlung. Hur ser du liksom själv på kommunikationen med marknaden i egenskap av börs-vd, Viktor? Ja, alltså kommunikationen är ju jätteviktig. I Carlvik så har ju vi gått från, när vi börsnoterades så omsatte vi 25 miljoner, nu 4 år senare omsätter den 2,5 miljard. Men det känns som att folk liksom inte haft koll på vilka Carlviks är eller vad vi gör, så kommunikationen är ju superviktig och det är väl någonting som vi känner att vi har brustit i eller kan göra bättre. Samtidigt så är det ju också, det är svårt det där, alltså vad får man skicka ut, vad är MAR, vad är inte MAR och hur frispråkig kan man vara? Det är ju liksom, det är svårt att vara börs-vd på något sätt också, för du måste ju också på något sätt sälja in caset vad vi är för någonting. Samtidigt får du inte säga för mycket heller, du måste vara lite restriktiv och då blir det till slut att man kanske är tyst bara och inte säger någonting. Men jättesvårt och det är en gråzon det där liksom. Så jag frågar väl alltid vår bolagsrisk först innan vad kan man säga och inte. Alternativt att man går som vi är då på First North, att vi har en CEO också, att man kan fråga en certified advisor också så här, men vad kan man kommunicera inte. Men jag tycker det är en gråzon och det är svårt ibland. Liksom, vad får man säga och inte. Har du någon börs-vd som du ser upp till när det kommer till kommunikation? Eller så alltså inte kommunikation, liksom, men absolut har man många börs-vd som man ser upp till och hela grunden till Carlviks är ju att vi fick börja jobba med Instalcos dotterbolag 2017. För när jag startade mitt första bolag Job Solutions så hjälpte vi många installationsbolag att rekrytera. Och jag visste ju inte att det var bolag som tillhörde liksom Instalco-koncernen. Då fick vi kontakt med Per Sjöstrand och Robin Boman. Och mycket det man ser i Carlviks idag, det vill säga förvärva bolag inom en nisch, vi har kompetensförsörjning och de installation, så är det absolut liksom, man kollar mycket på vad de har gjort och liksom, vi har funnit väldigt mycket inspiration i Instalco. Ja, det har varit väldigt mycket bud också under den senaste tiden. Vi har tagit med oss en liten lista, Bahnhof nu då det senaste i raden. Har ni haft några bolag liksom inom er portfölj som har fått bud på sig? Hur resonerar man då? Inte under vår alltså noteringsresa har vi inte haft det. Däremot så innan vi väl gick in på börsen 2022 så hade vi 2 olika bud på hela vår koncern då. Och ett var 2019 tror jag och sen var ett precis innan vi skulle notera så stod vi i valet och kvalet till ska vi sälja eller ska vi gå in på börsen och göra den resan. Såklart, det är ingenting heller. Vi vill inte sälja något av våra bolag heller. Varje bolag hos oss går väldigt bra och funkar väldigt bra i helheten. Så vi vill helst köpa bolag, inte sälja bolag. Men ingenting som vi har fått konkret nu, nej. Felicia, har du någon tanke på budfesten som ändå har varit på Stockholmsbörsen här? Jo, men jag tycker ändå att det säger någonting lite om sentimentet just nu där jag ändå tror, det är inte så att vi befinner oss liksom i någon sorts superbillig fas, men samtidigt så tror jag att det är många som tror att det finns mer att ge, att det kan vara ett bra läge just nu. Sen är jag ju lite tudelad till bud. Det är klart att äger man ett bolag som det läggs ett premiebud på så kan man ju få en rejäl uppsving, men samtidigt så är jag ju en person som gärna vill ha bolag på börsen. Det är väldigt tråkigt när bolag köps ut från börsen tycker jag. Så att men det är lite tudelat i det där, men jag tycker det säger någonting om ett positivt sentiment just nu. Ett bolag som tackade nej till bud är Ellos som istället gick till börsen och börsintroducerades idag. Handlas strax över 60 kronor, noterades ju då till en kurs på 60 kronor. Och de nobbade ju ett bud för några veckor sedan på 76,50 kronor per aktie, alltså högre än det som aktien handlas för just nu. Och styrelseordförande Mårten Astrup var i EFN direkt i morse och pratade om hur han ser på bolagets värdering. Ja, det mener vi fortfarande. Altså, hvis du tar snittprisen på bransjen, da, basert på EBITDA for eksempel, så burde 100 kroner omtrent være snittet. Litt lavere etter at vi har gjort emisjonen, men det er på en måte og det er masse potensial derifra. Og det er det som er så spennende, synes jeg, da, som aksjonær. Alltså styrelseordförande i Ellos då förklaring till men varför man nobbade det här budet. Hur var det att ringa i klockan där 2022
Ja, nej men det var jättekul. Alltså det var ju verkligen, jag kan inte säga att det var så här en dröm som jag haft, för drömmen var ju att bli hockeyproffs på NBA Rangers, men sen när man har blivit väldigt intresserad av börsen och liksom bygga bolag, så är det någonting, så att det har ju tagit över från hockeyn och det är typ allt man lägger sin tid på idag liksom. Men det var alltså så kul. Det var en stor bedrift och någonting jag kommer ta med mig i hela livet. Vi ska ju också, vi kommunicerar ut det, vi ska ju gå från First North nu in till alltså Stockholms huvudlista, ska in på small cap, så då blir det att plinga om sig igen då. Men fast då inte small cap då. Så det ser jag fram emot och det var jättekul. Och Felicia, du minns också lite grann i alla fall när Viktor kom till börsen. Ja, Det hade vad att göra då. Ja, men innan jag blev sparekonom så jobbade jag ju på Avanzas Corporate Finance-avdelning. Så då var jag en av dem som hjälpte till behind the scenes med att notera bolaget här. Jag hade hoppats att du inte kommer ihåg det, men jag ringde Felicia tror jag varje dag och kollade hur ser det ut, hur många tecknat och hur ligger vi till med Avanza-ägare. Så det var kul. Ja. Men det var en stor del av mitt jobb då att förmedla hur intresset ser ut till alla intressenter. Och ja, men Carlvik, vi har med en kursgraf, det har gått bra för er. Och ja, men vad skulle du säga, vi pratade lite om kommunikation nu, vad är Carlviks aktievärd och varför ska man äga Carlvik? Men om man kollar det där på Ellos vd som precis pratade, alltså vi har ju på rullande 12 så omsätter vi 2,2 miljarder och har en ebitda på 113 miljoner. Vi är värda idag strax under 400 miljoner. Vi har en jättestark egen kassa och nu gick vi ut och gjorde en liten marknadsguidning också, att vi kanske på rullande 12 pro forma stänger året på typ 3 miljarder 181 i vinst. Alltså det är klart att vi är ju alldeles för lågt värderade. Det är liksom, det kan till och med alla se liksom, och det har ingenting med kommunikationen att göra eller inte. Samtidigt så ska vi växa in i den här kostymen och jag vill inte sitta och prata om värdering eller inte, för vi kommer ju ändå inte göra någon ny emission, det vill säga vi kommer inte plocka in några pengar för att göra förvärv, vi behöver inte det, stark egen kassa och möjlighet till skuldfinansiering via liksom, obligationsmarknaden. Så det är klart, det är för syns skull, men det är klart att Carlviks idag är mycket, mycket mer värt än 400 miljoner idag, tycker jag absolut. Ni befinner er inom en bransch där det är mycket fokus på rekrytering och konsultbasis. Man pratar ju väldigt mycket om att det här är branscher som skulle kunna slås ut helt av AI. Vi har till exempel Alva Lab som befinner sig på den onoterade marknaden då, men som gör rekryteringslösningar med hjälp av AI. Ja. Jag förstår att man kan tänka så om man kollar på oss då, alltså Carlviks bara. Men det vi har liksom medvetet investerat i, det är liksom mer blue collar verksamheter och det är ju det vi bemannar ut och det är svetsare, alltså CNC-operatörer, det är elektronikmontörer, alltså det är liksom hantverkare, elektriker, rörmokare. Och det är väldigt svårt att se att AI inom liksom kort tid ska kunna ersätta. Sen har vi undvikit liksom IT-konsulter, små rekryteringsbolag som blir för nischade. Så vi är ju sjukt bra positionerade och har ändå liksom medvetet valt att gå den vägen att undvika saker och ting som kan automatiseras för enkelt, där du kan ha den här risken mot AI. Så det är ju någonting vi bär med oss i hur vi investerar, absolut. Men jag ser inte att det finns något bolag i vårt portfölj idag som står någon risk för AI. Snarare tvärtom, att du kan effektivisera saker och ting och tjäna kanske mer pengar. Samma sak där, så skickade vi också ut den här marknadsguidningen också, att vi på koncernmarginalsmässigt går från 4% till ungefär 6,6%. Så det finns ju också möjligheter i det där, att du kan bli mer effektiv på färre personer. Hur jobbar ni på Avanza med AI och hur stor roll spelar AI i din vardag, Felicia? I just min roll så är det fortfarande AI bara ett bollplank, men det är ju klart Avanza jobbar jättemycket med AI nu. För kommer vi inte bara ha robotar som sparar åt oss till slut? Ja, men i så fall så är det ju någonting som man får implementera in i affären. Jag tänker att jag inte kommer säga för mycket om det här utan lämna det till vår vd. Men det är klart att AI är viktigt för Avanza, både för kunderna men också för hur vi jobbar och hur vi kan bli mer effektiva som bolag. Jag lovade ju innan att vi skulle prata lite också om hur
unga investerare? Finns det någon skillnad mellan vilka bolag som unga söker sig till och som lite äldre personer då söker sig till? Ja, det skulle jag ändå säga. Generellt sett så är det också väldigt likt. Alltså de unga investerar väldigt likt som kundstocken i stort. Man gillar stora svenska bolag som Investor, Swedbank, Handelsbanken, Saab och Volvo. Men den stora skillnaden är ju att de yngre är mer utlandstillvända och framför allt väljer man ju amerikanska bolag och amerikanska techbolag i högre utsträckning än vad kundstocken i stort gör. Sen ska jag ändå säga att om man tittar på 18-29-åringar och jämför dem med till exempel de som är över 60 så är skillnaden jättestor i hur mycket framförallt amerikanskt man har i portföljen. Men i kundstocken i stort, även 30-åringar och 40-åringar är också intresserade av USA. Och jag ser ju ändå det här som någonting positivt eftersom att vi ju i Sverige har en väldigt stor förkärlek för just svenska aktier. Att det är positivt att man diversifierar mer och tar in bolag både i Europa, Asien men också Amerika då. Så att det ser jag som positivt och någonting som faktiskt har gynnat de unga investerarna. Sett till att den amerikanska börsen och framförallt techbolagen Mag7, Mag8 är de det nu. Vad kallar vi dem? Fabulous 8? Nej. Ja, jag har för dålig Det koll. var någon som kom med någon sån ny när... Jag har hört 7 men... Jo men när SpaceX kom in så blev de ju 8. Ja, såklart. Och vi ser också att SpaceX är en av de mest köpta aktierna både bland unga men också kundstocken i stort om man tittar på det här året. Men de unga väljer även Meta, Amazon och sen såklart Microsoft. Sen ser vi ju å andra sidan att kundstocken i stort väldigt Klarna. Så att, ja, men det är lite gott och blandat här men det är den största skillnaden mellan de unga och de äldre. Och sen såklart att de sparar mer. Och ja, men till de som tittar på det här och ställer sig frågan, hur blir jag rik? Vad skulle du säga då, Viktor? Oj. Jag tror att man måste vara liksom långsiktig alltså, och jobba liksom konsekvent liksom, över tid. Hitta någonting du gillar och brinner för och tänk inte så mycket på pengar, då kommer man bli rik automatiskt. Och det är väl mitt största tips. Ska man göra snabba pengar, jag har försökt det, jag tror mig, funkar inte. Nej. Utan liksom jobba liksom över tid och ge inte upp. Det kommer ju blåsa och det kommer finnas moments där man känner att varför gör jag ens det här? Det händer ju ingenting. Men fortsätt gnugga på så kommer det till slut liksom bli jäkligt bra. Och Felicia? Ja, jag skulle kanske inte kalla mig själv rik än, men däremot så är mitt tips ändå att så här, det finns inga genvägar utan jobba hårt, var målmedveten och var alltså, orädd. Det skulle jag säga har varit min största styrka, bara kasta sig ut och inte älta så himla mycket. Jag upplever också att vår generation, den yngre generationen, stressar upp sig väldigt mycket för egentligen ingenting alls. Så försök liksom att behålla lugnet och tänk inte för mycket utan kör bara. Exakt. Och sen verkligen det som så här, innan 30 det är så ungt. Ja. Herregud, det är liksom, kan nästan stå och bli rik innan 40 eller 50 liksom, det, ja. Det. Men fortfarande, alltså om vi pratar karriär nu så ja, men gör det där lilla extra. Och sen såklart är det så att man inte jobbar i en bransch där löneutvecklingen är det som kommer göra en rik, då är det ju investeringen man vill vända sig till. Och det kan göra vem som helst rik om man har tid, tålamod, riskspridning och regelbundenhet. Exakt, och med de härliga motiverande orden tackar jag dig Viktor och dig Felicia för att ni kom hit idag. Och sen är vi tillbaka i Börsfrukost imorgon som vanligt. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. I Finansmagasinet hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklarande texter om börs, finans och näringsliv. Bland skribenterna finns Johan Norberg, Martin Krag, Katrin Kilos och Fredrik Strage. Dessutom gör Martin Kellerman comeback som serietecknare. Testa Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.